Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Om ni undrar vad i hela friden lägger upp en video på en söndag, så är det helt enkelt för att det kom hem både den här som vi ska öppna idag, Look Fantastic boxen, och min Look Fantastic påskägg, liksom påskedition. Den öppnade jag igår, så glöm inte bort att titta på den videon efter ni har tittat på denna givetvis. Och sen var det så att kommande vecka är fullspäckad med massa andra videor, så jag tänkte vet ni vad, jag klämmer ut dem i helgen. Och om ni undrar vad det är som är fullspäckat, så är det bland annat för att jag spelar in som tusan för denna. Det här är Blue Blood från Jeffrey Star. Den kommer alltså imorgon, måndag. 3 lux, en full recension, rubbet. Sen kommer en massa annat roligt i veckan, men ni fattar. Så jag tänkte helt enkelt att jag skulle klämma ut den här. Och så här ser den ut den här månaden. Det är en brun låda i så här lite eco, känner jag, lite feeling. Och så är det bara en silverrand. Det står Look Fantastic precis som vanligt. Jag tänker att vi inte direkt skjuter upp det här, utan vi hoppar direkt in. Och det här är alltså då, måste det ju vara aprilboxen. Och det här är alltså Look Fantastic. Och det står bara, jag tror det skulle stå här från Raw Beauty är temat för den här boxen. Så här ser liksom själva framsidan på den här katalogen ut. Det här är mitt typ av omslag. Om det är så att ni har följt mig på Instagram, så vet ni att gult är min grej just nu. Och det är så mycket gult på den här teleskriften. Gud, det är någonting som luktar så gott ur den här lådan. Det här är i alla fall L-tidningen som man får med varje gång. Det är en av mina favoritfördelar med Look Fantastic framför någon annan, alltså sån här subscription, alltså prenumerationstjänst. Men, my god, jag är så inne på gul nu. Jag gillar det här med teman, ni vet, när man har allting. Taylor Swift ser badass ut. I like it very much. Amazing. Så älskar det. Jag brukar lägga, eller jag har just nu dem uppe på hyllan. Men jag brukar ha ett litet tidningsställ inne på toaletten, där mina nära och kära kan läsa när de gör andra saker. Här är i alla fall boxen, det är också lite gult crinkle paper. Men nu har jag pratat redan i 2,5 minuter, så nu kör vi helt enkelt igång. Oh my god! Okej. Jag tror att det är det här som luktar. Det här är från Ahava Dead Sea Salt. Natural Dead Sea Bath Salt. Det här är alltså badsalt till badet. Vi har inget badkar. Men ni vet ju att jag älskar badbomber. Vi har en sån här badbalja. För det fick utav mig, för inte nu i julas utan förra julen, en sån badbalja. Fredrik älskar den. Jag är lite för tjock för den eller så. Jag får inte riktigt plats. Så skönt är den. Men jag vet inte om Fredrik föredrar att ha badsalt i. Men annars har flera utav mina familjemedlemmar badsalt. Så det är säkert någon som kommer att gilla den lilla presenten. Jag gillar badsalt. Om vi bara har badkar. Nu planerar vi att flytta som sagt relativt snart. Så kanske ska jag lägga undan den ifall att det är så att vi lyckas snäga ett hem med ett badkar. Så himla kul tycker jag. Jag vet inte. Nej, det är nog inte den här som luktar. Alltså den här luktar också gott, men det är nog inte den som luktar starkt. Jag tror att det är någonting som har gått sönder i boxen. Men vi får se när vi kommer så långt. Badsalt första grejen. Helt okej grej. Det är inte ofta som vi får någonting som luktar, eller som är till badgrej liksom, gud. Så nästa grej är, det här är öppet men det går nog bra. Det här är från märket Bella Pierre Cosmetics och det är ett läppstift. Superfin komponent. Vi har fått ganska mycket från Bella Pierre genom åren, både med Glossybox och Look Fantastic, men det är inte ett läppstift tror jag. Det här är Mineral Lipstick i färgen Envy, en röd precis. Ja, ah, den är inte superröd, det ser lite, vi ska se, jag swatchar den. Jo, den var superröd. Men lite hallonig. Gud vad gott den luktade, som vanilj cupcake. Super fin. Den där var en typ av färg som jag verkligen tycker om. Den är inte, alltså jag gillar röda läppstift med, men det här är liksom som nästan, den är lite hallonig nästan. I like it. I really like it. Kul att få läppstift tycker jag. Verkligen amazing. Ska vi se här vad som är mer. Här är det från Emma Hardy, Midas Touch Revitalizing Cream. Deeply Hydrates och Mo Suits. Emma Hardy är ju hudvård, så jag antar väl att det här är en typ av dagkräm. Jag är inte intresserad av att öppna fler dagkrämer just nu.
Jag fick ju en som lät väldigt intressant i gårdagens video, alltså då påskägget. Ni får titta på den videon om ni vill se. Och ja, jag vet inte. Kul ändå, 15 ml är inget dåligt exempel. Det vill jag bara säga, att det inte är själva storleken precis som stör mig. Gud, jag måste bara torka bort det här lilla läppstiftet, annars kommer jag lägga det överallt. Och jag har rena kläder på mig. Nej men så, så att det kändes väl okej. Är det här då? Det är det här som luktar, och den var inte sönder. Den var, den luktar nog bara så starkt. Det här är Grow Gorgeous, som är, vad jag har förstått det som då, Hood Groups, alltså Look, det är företaget som äger Look Fantastic, deras egna hårmärke. Och det här är Grow Gorgeous Back Into The Roots 10 minuters Stimulating Sculpt Mask. Så det här är alltså en hårmask, eller snarare en hårbottensmask. Jag har testat några grejer ifrån Grow Gorgeous. Min absoluta favoritprodukt är skrubben till hårbotten. Så bra. Lite svår att skölja ur, men så himla bra. Så jag är jättetaggad på detta. Back into the roots. Jag har ju en väldigt känslig hårbotten. Och det är inte alltid som allt sånt här funkar för mig. Men jag är taggad på att testa ändå. Jag brukar försöka testa sånt där en gång. För ibland hittar jag riktiga sådana drömprodukter som funkar perfekt för mig. So I like it. Och luktar grymt gott. Typ lite så här. Nästan lite söt mint typ. Luktar som blåa Mentos. I like it. Okej. Okay. Nästa är också en liten miniprodukt. Är det skruv eller är det? Ja, det var det. Balance Me Natural Skincare. Vitamin C Repair Serum med Hyaluronic Acid. Serum återigen är kanonkul när vi får. Vitamin C älskar jag, min hud älskar vitamin C. Och jag har behövt ett nytt vitamin C serum som passar bra ihop med min Claire's mask, som jag pratat om lite på min Instagram story framförallt. För att den behöver vitamin C under för att liksom verka bättre. Supertaggad. Och 7 ml serum, det är inte så himla dumt. Alltså det räcker ändå rätt länge. Så I like that. Är vi redan på sista grejen? Det gick fort idag, hörrni. Sista grejen är ifrån märket Naobei. Det här har vi fått många gånger också. Det här är deras Origin Recovery Mask. Och det här antar jag är någon typ av ansiktsmask helt enkelt. Ansiktsmasken i den här storleken går jag gärna igenom. Men jag brukar tyvärr sällan bilda mig en jätte... Alltså det här kanske är 3 användningar. Nu vet inte jag drygt just den här, men jag skulle gissa på ungefär 3 användningar. Och jag, det är lite svårt tycker jag ibland att... ge en full åsikt efter så lite. Men det ser bra ut. Ser taggad ut på att testa en mask liksom. Det är inga konstigheter direkt. Apply an even layer to the skin, then leave on for 7-10 minutes. Rinse off with water. Spännande. Alltså supertaggad. Vi får se. Det är i alla fall en sköljningsbar så. Alltså det här var inte den roligaste boxen vi har fått. Jag gillar verkligen läppstiftet. Hade jag haft ett badkar så hade jag blivit jätteglad över badsaltet. De andra 4 grejerna är så här helt okej. Det är inte så att det är tråkiga produkter, men det där hade varit de produkterna som hade varit lite utfyllnade i vanliga fall tycker jag. Du vet så att jag hade blivit så här, ja men okej, det blir kul att testa. Men kanske ändå inte riktigt. Så. Alltså, om man ska vara lite blunt helt enkelt. Så att jag tyckte att det här var en okej box, inte den bästa, vi hoppas på en bättre nästa månad. Men, påskägget igår alltså. Woo! Kolla på den, så bra alltså. Den borde köpa. Som vanligt, om ni handlar en Look Fantastic box, startar en prenumeration. Använd jättegärna min länk, det gör att jag tjänar lite pengar. Och jag kan driva vidare min YouTube-kanal. Så tack så jättemycket för att du tittade på den här videon. Imorgon kommer som sagt Blue Blood-recensioner. Jag hoppas att ni taggade på det. Glöm inte bort att jag i fredags la upp en Morphe 35G. Alltså en neutral palett från Morphe. Och som sagt påskägget igår, så glöm inte bort att kika på det. Oavsett så önskar jag dig en fantastisk dag. En härlig sommarsöndag helt enkelt. Ha det jättebra, så syns vi i min nästa video. Hejdå!